Hejsan, hejsan. Nu har jag fuskat lite, jag har inte spelat in. Nu har jag kört lite grann. Och jag hittade en lastbil och försäljade jag. Ja. Där uppe i Kallaj heter den. Så jag åker dit. Och jag har 101.397 euro. Ganska mycket. Oj, nu tittar jag på Forst om jag tar. Jag ser här. Vi har tillgång 101.397 euro. 97.270 euro. Då kör vi. Yes. Yes. Då har vi en lastbil. Då vänder vi på den här. Så åker vi bort till djur och godis. För det låter gott. Vi köpte en man. Vi har köpt en riktig man helt enkelt. Och det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Det är riktigt bra att man kör i alla stoppar. Det är riktigt bra. Riktigt bra. Ja, det kan du snacka om skit. Dåligt. Och nu har jag också tillgång till godsmarknaden. Och det får man när man har köpt sin egen lilla bil. Sin egna lilla bil. Så, det fanns glass och socker. Jag sa ju det. Eurogodis. Gott. Oj. Hej. Jag blir hemma själv. Men om jag är likadana så jag tar glass och åker iväg. Hej då. Och nu ser jag här att man får mycket när man kommer upp till godsmarknaden. I godsmarknaden. Ska vi se. Så. Så. Det. Jäklar. Så. Så där, då riskerar vi inte att bli påkörda. Vad fan ska jag? Ska upp till ligan. Så, 222. Bip, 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 dun, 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 dun. Du.
Jo, jag kommer också nu att tänka på, om ni vill att jag ska spela in lite mer Left 4 Dead, så kan ni skriva det då kan ni skriva det i kommentarerna. Jäklar. Så. Men ni får gärna skriva i kommentarerna om ni vill att jag ska fortsätta på någon Let's Play. Men det heter inte Let's Play för mig. Jag sätter aldrig ett Let's Play framför mina videor i titeln. Men det kan ni kolla här. Så. Tada. Men nu har jag redan en, så jag... Det är det bästa man kan ha. Det är det absolut bästa man kan. Lille till lig. Den lilla ligan till den större ligan. Hallå, stora ligan. Är du bra på att spela hockey eller vad fan? Jag förstår inte här med hockey eller ligor och sånt. För jag hatar fotboll och... Men jag hatar fotboll allra mest. Men jag vet varför. Jag vet inte varför jag spelar ändå ibland. Men även för att jag inte har något annat att göra. Och det är trist då. Och så gäller jag inte hockey, bandy eller något sånt. Men någonting som jag gillar, det är handboll och cykling. Med mountainbike i skolan. Så vet ni det. Och då kan ni inte börja skriva i kommentarerna. Bara gör en jätterolig video där du spelar fotboll. Då skulle jag tvärt svara nej. Jag hatar fotboll. Så skriv inte det. Snälla, gör inte det. Dollar måste komma upp i 90. En, två, tre, fyra, fem, 78, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 73, 74, 75, 76, oj jävlar vilken smal väg. Oj. Jag klarar det. Utan vidare skador. Man. Men jag har säkert också sett att Oscar, eller Kotz, har börjat lägga ut sina videor. Jag fixade mitt inspelningsprogram hos honom. Och så har han lagt ut lite Roblox och lite det här Goat Simulator. Och det var jag som visade honom den där ultra konstiga geten. Eller vad det heter. Men alltså det där när man tog en massa saker, om ni har sett det, i del 2. För det var jag som lärde honom. Och det ska jag säga till honom. Att det var faktiskt jag som kom på det. Att ta alla mutationer och... Mutanter, nej. Mutationer och... ta alla mutationer, tror jag det var. Och... Så blir det en sån där konstig med fjädrar och grejer. Så fart håller på. Nästan 90 brukar jag. Alltså, ibland så brukar jag sätta fast
den farthållaren på högsta, på max farten. När jag inte vill riskera att få böter på 530 eller 550 euro. På att när jag kör förbi en fortkörningskamera, för jag ser inte dem. Det står inte heller på den där GPSen. Det står det på Telia-GPSen. Att det finns sånt. Och det är mycket mer givande. Eller vad man ska säga. Skit i det igen. Nu kör vi lastbil. Köra lastbil! Är roligt, är roligt. Men om man kollar på den här videon så kan jag rekommendera honom att han har ju faktiskt demon på den här. Han har inte köpt spelet, men han kanske kommer göra det. Men han har demon, så att jag kan säga till honom att köra demon och spela in. För Eurotruck Simulator. Men det är i alla fall bara jag som kommer lägga ut bilder. Alltså miniatyrer, videominiatyrer. Alltså anpassade. För annars ser de tråkiga och fyllda ut. Jag vet inte hur det låter i videon. Ja. Men alltså, det är jag som gör videon, så att jag borde ju höra det genom mina högtalare, nej, hörlurar. Jag vet inte varför det inte händer. Jag vet ej varför det ej händer. Inte tappa. Där. När jag ställer på force, då kommer den automatiskt vrida sig helt rakt så fort jag gör så där och släpper på den. Då kommer den automatiskt vrida rakt. Om jag hade igång min webcam så skulle ni nog se hur det var. Men det skulle nog också bli lite jobbigt att redigera in något sånt där. Nu är vi snart framme. Nu är vi snart framme. Nu är jag, menar jag, snart framme. För att det är inga vi som åker här. För att om vi gör så här. You see there? Nobody's there. Och det som är svårt med Force, det är att den blir lite otroligt hård då. Där ändå. Som jag stämmer på. Och att när jag lutar mig över den här, när jag har den inkopplad. Och när den sitter på skrivbordsbänken. Då är det lite jobbigt om jag kommer åt Force. Force-knappen. För då kommer den bara vrida sig och så kommer jag med. Så kommer jag följa med. Och det känns obehagligt. Nu är det en kvart kvar. Ni tittade på vänta en kvart. Jag menar 13 minuter. Jag menar 12 minuter. Jag menar 11 minuter. Jag menar 10 minuter. Jag menar 9 minuter. Jag menar 8 minuter. 7 minuter.
hade jag släppt. Japp, det hade jag. Jävlar vad nära jag var. Kanten. Jag tycker verkligen jag borde få utmärkt på det här. Nej, jag får bra kört. Dum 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 dum. Vad barnsliga. Vad barnsliga. Vad bounsiga. Vad bounsiga. Fygge gör jag. Oj, hördes det där kanske? Jag ska nog aldrig göra det mer, för det verkar... Det verkar obedövande otrevligt för tittarna. Jag får kolla på videon. Hur fan hade de tänkt sig det här? Där ska jag in. Där. Dum. Da-da-da-da! Jag vet inte om vi kan parkera den här också. Om vi kan hämta den. Eller om jag kan hämta den så kan jag väl parkera den också. Så. Jesus. Fel på motorn. Jävlar. Jävlar! Jag är ju så nära. Det! Yes! Det gick. Så. Fortsätt. Då får jag ta en uppsägning. Gaser. Brandfarliga vätskor. Fasta ämnen, giftiga och smittade. Frätande substanser. Ingen verkar speciellt rolig.
Ja, vi tar den. Hej. Så bra. Man kunde parkera så där. Oj, nu kör jag med den. Ska vi inte göra. Så. Det är service. Där då. Då får jag väl ta och säga så här. Hej då, vi ses i nästa avsnitt.